Andreas Andersson har återvänt till svensk fotboll. Kontraktet är på 3,5 år och kom i allra sista stund för att Andreas skulle bli klar till Champions League-kvalet mot AIK Aten på onsdag. Jag har alltid varit AIK sedan jag var liten, så jag har alltid följt AIK och varit en supporter, så att, det känns kul. Ni köper en bänknötare? Ja, det lär nog inte vara här i alla fall. Efter 2 mindre framgångsrika år så är alltså Andersson tillbaka i svensk fotboll. I Milan spelade han bara 1 match från start. I Newcastle satte skador, sjukdomar och rudskyllet stopp för karriären. Jag tror inte de har förstått riktigt den chans de hade. Att lägga fram utmaningen på ett visst sätt. Jag tror Andreas hade blommat ut. Jag tror att de kanske lade det fram på fel sätt. Det har varit lite negativt så. Men sen är jag trivs väldigt bra i själva staden och så. Ja. Känner du dig som ett misslyckat proffs? Nej, absolut inte. Jag har aldrig känt mig misslyckad. Jag menar, kommer du... Får du chans att spela i Milan och Newcastle, liksom, då är du inte misslyckad. Sen kan man, kan man säga att man hade hoppats på att man skulle spela bättre, men absolut inte misslyckad. Du var skyttekung när du stack? Mm. Stämmer. Alltid höga krav, tror jag de flesta har som är fotbollsspelare, att man ska uträtta något bra. Så att det ska jag också försöka göra. Och övergångssumman är än så länge hemlig.